Jag tycker vi har inlett säsongen bra faktiskt. En stark början på säsongen. 13 matcher, 32 inspelade poäng. Ja, alltså det är väldigt starkt så tycker jag. Att vi tagit så mycket poäng på de matcherna. Vi började inte så bra första matchen bortom mot Forshaga. Det blev en övertidsförlust bara. Och då för sig då inte Sigge med i båset heller, men det skulle inte göra så mycket här mot. Vi hade ändå kommit igång då också och spelat bra från början, men precis. Nej, absolut som du säger, det har ingen påverkan på vem som står i båset, men det är ju vi som lag som ska kunna prestera på banan. Det är ju inte den som står i båset som ska spela åt oss, utan det är vi själv. Ja, så är det. Men sen så är det att det är ju väldigt mycket med Sigge i båset, att han har sina meriter, han har SM-guld och VM och så det är ju väldigt mycket. Det har vi sett många matcher. Vi har gått ut från start och trott att vi ska vinna matchen och så spelar vi inget bra. Och så får vi en utskällning efter första perioden och då spelar vi som vi ska göra. Och då är vi väldigt bra och då tar vi slå på det. Det är faktiskt helt rätt det du säger. Samtidigt som att vi liksom, vi måste ju tro på oss själva. Vi måste tro på vår grupp som vi har. Går vi in med självförtroende och med viljan att vi ska vinna, då kommer vi gå ut och vinna, för vi har den kapaciteten inom våra lag så vi kan gå ut och vinna matcher. Även om det är till exempel som nu på söndag så har vi Grums. Den kommer bli en väldigt tuff match. Ett hårt pressat lag som har en väldigt stark forecheck, men vi ska kunna svara på, vi ska ta 3 poäng, så är det. Ja, så är det. Vi ska ju vinna de varenda match som är kvar egentligen, tycker jag. Vi spelar ju bra nu vi vill och så. Sen har vi ju bra att vi kan ta in de 05 som är med uppe i J20 och spela, och det är ju väldigt bra spelare det också, då blir vi ändå bättre. Resterande av säsongen som är kvar då, vi har eventuellt ett väntande playoff. Men innan det så har vi ju några matcher kvar, vad tror du om det? Nej, alltså jag tror det kommer gå väldigt bra om vi spelar så som vi ska göra. Och vi tränar ju, varenda träning nästan är ju bra, men sen så kan det bli att matcha inte blir bra heller. Men jag tycker vi kommer gå för varenda vinst som är kvar. Alltså, alla 5 matcher som är kvar. Ja, jag instämmer där också att tar vi all poäng vi behöver nu så då har vi en plats i ett playoff. Och där hoppas jag att vi tar steg vidare från playoffet, för det gjorde vi inte sist när vi var i playoff. Då tyvärr så åkte vi ut mot Örebro, men jag tror med det lag vi har nu och de förutsättningar vi har så kommer vi kunna ta steg vidare från playoffen och gå till en kvalserie för att vara med om att ta en plats i J18 Elit nästa säsong. Ja, jag håller med det du säger. Sen så är det att det är väldigt svårt att liksom vet hur de spelar, för att de är en helt annan serie. Det är ju Örebro-serien, och just nu ser det ut så är det Lindlöven som vi möter om vi går till Kål. Ja. Det ska bli roligt att se lite hur de spelar och vilket tempo de har. Och, ja. Men om jag ska sammanfatta det här avsnittet så tycker jag ändå att det ser ju bra ut resten av säsongen. Det var allt för det här avsnittet. Glöm inte att prenumerera på den här YouTube-kanalen för att inte missa nästa avsnitt. Gill videon och del jättegärna. Så är vi snart tillbaka i Hockeystudion. Tack och hej. Tack och hej.